Ja, hej, där är Ulf Danmark från EAPs aktivistcentral och det är den 16 augusti idag. Vi ska gå igenom lite grann läget idag och sen ska vi gå vidare. Jag har ett annat samtal här bredvid här, men jag hoppas det ska kunna fungera. I alla fall så är det så att jag tänkte gå igenom lite grann om vad vi gör här i La Roche-rörelsen och Skidinstitutet. För att det är ju så att det som jag kämpat för i 40 år är ju att få igång de här utvecklingsprojekterna och få igång en idé om att bygga världen i fattigdomen. Och det har ju varit en enorm strid om det och vi har haft långa fighter och lagt fram massor med förslag i olika kriser i världen. Och det har gjort att vi har samlat på oss en massa förslag då som, om hur man kan bygga världen. Och det är det som Lino Larouche och hans rörelse har slagits för i 50 år. Men det har nu då blivit ett realistiskt perspektiv. Därför att Kina håller på att driva igång den här nya sidenvägsstrategin. Och det här bältevägsinitiativet som det kallas då på, av kineserna. Det är ju att man faktiskt bygger alla de här projekterna som vi har pratat om i så länge. Och nu är det håller det på att bli en verklighet. Och vad det här innebär är ju att för oss så uppgraderas ju hela arbetet som vi håller på med alldeles fantastiskt. Det är ju en möjlighet men också en stort ansvar att hjälpa till och få igenom det här nu. Där vi har varit initiativtagare och på så sätt har ett stort ansvar för att driva hem det här. Och från kinesiskt håll så ser man vår roll som oerhört viktig i det här sammanhanget. Den helt avgörande rollen som bland de västeuropeiska think tanks i hela västvärlden. Och därför så måste vi tänka på att vi jobbar på den nivån och vi måste hjälpa till och få ut den här diskussionen om nya sidenväg och se det som vår stora roll. Inte bara att lansera den och hitta på den och driva kampanjen i motvind utan nu verkligen ta vinden i seglet och se till att det här drivs igenom. Och vi måste se till att de här idéerna börjar studeras i alla möjliga håll i världen. I den här rapporten vi har gjort en stor rapport om nya sidenvägen blir världslandbron. Den är publicerad på engelska men också på arabiska och kineserna översatt den. Och i Kina anses det ju vara den auktoritära boken om den nya sidenvägspolitiken som Kina arbetar med. Nu är den översatt på tyska också och kommit ut precis nyligen. Men den är på väg att översättas på koreanska också och även på ryska. Så att det finns en enorm möjlighet att få ut den här diskussionen. Med hjälp av den boken och med hjälp av de andra böckerna som jag har skrivit och publicerat genom åren. Men framförallt så handlar det här om att vi måste se till att vi får igång en diskussion runt omkring i världen om vad den här nya sidenvägen innebär. Och se till att det blir att man studerar den här världslandbrorapporten, att man utvecklar de problemen som finns. Som med olika utvecklingsprojekt runt omkring i världen. För det är allt kan ju inte vi sköta utan vi kan ju ta upp vissa huvuddrag så att säga. Men sen handlar det om att verkligen få igång de här projekten. Och då gäller det att utveckla dem och förstå alla problem som finns i samband med varje projekt. Och det måste fram till detaljer på hur själva kartor och ritningar och olika infrastrukturgrejer måste komma på plats och det måste ju planeras och genomföras på ett professionellt sätt och det är hemskt mycket arbete naturligtvis som alla möjliga människor och företag och institutioner kommer att jobba på i åratal. Så att vad vi kan göra här och vår roll är att få igång de här studierna på olika håll i världen och se till att olika världsdelar kommer med i det här. Det viktigaste är naturligtvis vårt roll att få med USA i det här. För det betyder att man kan undvika en krigssituation mellan västvärlden och Kina, Ryssland och Indien som driver fram det här.
Men det vi framförallt måste jobba på, det är att ta fram den här, kombinera den här idén med infrastrukturutveckling med den kulturella utvecklingen, att få fram den kulturella paradigmen. Och det är det unika som Skillinstitutet har jobbat med, att kunna utveckla kulturen som ett sätt som på det sättet att man inte bara tittar på det som en slags multikulti variant där man jämför min kultur med din kultur och man respekterar varandra men man förstår inte varandra. Men Skillinstitutets idé är att ta fram den bästa traditionen i varje kultur och som ligger i närheten av och i ett sökande efter sanningen. Och det betyder att man kan ha en fruktbar dialog på högsta nivå mellan kulturerna och ta fram det bästa i de olika länderna. Och varje land måste då samla ihop den här kulturen som finns runt omkring i världen, de bästa kulturerna, och skapa en resursbank så att säga, där man kan i varje land studera världens olika kulturer, alla världsdelarna, och verkligen se till att det blir en fruktbar dialog mellan de här olika länderna och kontinenterna och kulturerna. Och där handlar det om att vi måste också börja förstå vår kultur på ett sätt som gör att vi kan förklara den mest avancerade europeiska kulturen i jämförelse med de andra. Och det handlar ju om att få fram just den sökande efter sanningen, och det ligger ju hemskt nära kreativiteten och konsten och musiken. Så att där handlar det verkligen om att ta fram till exempel just hur Fortvängde har tagit fram ett sätt att förstå musiken på ett mer Karajan, som är helt överlägset Karajans sätt att bara, där Karajan och de ser på musiken ungefär som en slags metronom, en slags att hålla takten bara. Men Fortvängde försöker förmedla en idé, en tanke med det hela. Man har också hela idén om hur man beskriver idéer som inte finns längre eller ännu har uppfunnits. Uppfinningar eller i form av begrepp som aldrig har tagits fram förut. Det måste man på något sätt förklara för folk med hjälp av metaforer. Alltså en bild som liksom liknar det, så att folk kan ringa in det och komma fram till vad det är som är det nya och vad det nya begreppet innebär, så att det kan införlivas med den kulturen. Så att det här begreppet metafor, det kommer ju från i europeisk kultur, från grekerna, och hur de tog fram synen på konsten som ett just att utveckla en förståelse av kreativiteten och det nya hela tiden. Och vi i Skillinstitutet jobbar förstås också med Schillers idé om den upphöjda människan. Det vill säga en människa som ständigt försöker göra det som är bäst för sig själv och för andra människor. Och den människan liksom lever i kreativiteten, därför det är den högsta nivån man kan vara i. Så att man är en ständigt lekande människa, kallar Schiller det för. Och på det sättet så kan vi få ut det här begreppet av den här nya paradigmen, vad den innebär. Och problemet är att vi på det här sättet då, det är det här sättet vi kan använda för att bekämpa det här begreppet av multikulti-idéer och andra saker som egentligen bara innebär att man behåller splittringen mellan de olika kulturerna. Och en del försöker prata om att vi ska gå bort ifrån den här världen av en världsordning där det styr en världsmakt som styr den så kallade unipolära världen och komma till en multipolär värld. Det låter ju ganska bra, och det är bra, men problemet med det här är att det också finns en fara med att det påverkas av geopolitiken, att man börjar tänka sig att man har olika delar av världen, alla har sin balans mot varandra,
och sen ska man bara balansera istället för att man ser att vi är en gemensam idé, vi har en gemensam mänsklighet, vi har en enhet i mänskligheten som vi ska utgå ifrån istället och sen utifrån det se våra nationella intressen. Så att det här är något som vi har jobbat med länge, att försöka få fram det här sättet och se på kulturen. Men det fantastiska som nu händer är ju faktiskt president Xi Jinping i Kina hela tiden talar och arbetar på samma sätt. Att han har på så sätt vid sidan av Skiljeinstitutet tagit upp som en ledande statsman, alltså vid sidan av LaRouche, tagit upp den här begreppen av att hela tiden tänka på hela mänskligheten, att utveckla hela världen, att utveckla alla människor och se det från att hela världens framgång och utveckling är en enhet. Och det är utifrån det som man kan få fram det här begreppet om en enhet. Och det mest typiska i det som Xi Jinping talar om, det är ju att han ska stoppa svälten i hela Kina. Han håller man på lyfter upp kineserna i svälten, men han har ju tagit initiativ nu för att hela världens svält och fattigdom ska stoppas. Så att vi har nu en statsledare som lyckades på G20-mötet förra året i Hangzhou. Där så tog han upp just det här med att den målsättningen, och han lyckades ena hela världen i ett uttalande om att det ska vara målet för mänskligheten nu, att lyfta alla ur fattigdomen. Och just nu så har han då i Kina en enorm kampanj för att få ut de sista 43 miljonerna som är fattiga kineser ur sin fattigdom. Och han har tagit helt enkelt tag i sitt parti där, kinesiska kommunistpartiet, och skickat ut 100 000 av kaderna av alltså de aktivisterna inom partiet till de fattigaste delarna, de mest undanskuffade byarna och områdena och fattiga människorna i olika delar av landet, för att de ska vara hjälpa de här människorna ur fattigdomen. Och så ska man lyfta dem ur fattigdomen fram till 2020, det vill säga på 4 år. Det är 10 miljoner per år, det är ungefär 1 miljon i månaden. Så att det är ett jätteprojekt som han jobbar med internt i Kina. Men man kan se att det är den slags målsättningen, att mycket beslutsamt lyfta människor ur fattigdomen, som han lanserar nu för hela världen. Och det är den typ av idé av en enhet för hela världen som vi i Skiljeinstitutet har velat kämpa för. Och utifrån det, hela världens utvecklingsmöjlighet ska få se vad kan vi göra var och en på sitt håll, så att säga. Och vad kan vi bidra med från Sverige? Vad är vår roll här i Sverige att delta i den här lyftet för hela världen och hela mänskligheten ur den här fattigdomen? Och att nå också fram till de nya kreativiteterna och nya uppfinningar, nya förståelse av nya naturlagar, att utforska universum både på djupen i haven och ända ut i, och ut i atomerna och ända ut i världsrymden. Och det här är ett gemensamt spännande, oerhört spännande mänskligt projekt som vi verkligen kan ha en målsättning att vara med i. Och på det sättet så är vi på samma linje här som Xi Jinping, att lyfta hela mänskligheten ur fattigdomen. Och det är det som gör att man kan förstå vad är vår roll i världen. Och utifrån den rollen naturligtvis som vi kämpar idag för att se till att få stopp på den här krigspolitiken, där krigssökarna försöker göra allt för att bryta nu den möjliga samarbetet mellan USA och Ryssland och Kina som president Trump har börjat. Och det är det som hela bråket om Russiagate och hela upptrappningen mot Ryssland och alla skandalerna handlar om. Att en etablissemang av gamla oligarkier har mediekontroll av stora banker och gamla imperieintressen försöker bryta ner den här nya administrationen i USA och försöker återgå till den gamla kalla krigssituationen där vi har, som vi var under Obama, under Hillary Clintons
tid som utrikesminister så var vi på randen av ett världskrig mellan USA och Ryssland. Och det är det som vi måste undvika. Och det är det som man kan stödja Trump i, att han faktiskt håller på att dra Sverige och dra världen bort ifrån den här risken av ett storkrig. Så utifrån det så måste man se till att den här regeringen i USA inte faller, och utan vi måste i det måttet se till att avslöja alla de här försöken att med alla möjliga falska kampanjer, nu senast här om nordkoreanska kärnvapenutvecklingen som är en helt ny fejkad nyhet man har kört fram, en obekräftad anonyma tips från så kallade underrättelsetjänster till Washington Post, och det är det som är grunden till hela den här kampanjen. Hela kampanjen om att Ryssland skulle ha påverkat det amerikanska valet och påverkat västerländska demokratin som man har på kör med. Det bygger ju på att man har en fejkad rapport om att ryssarna ska ha hackats in i demokratiska partiets och Hillary Clinton-kampanjens datorer. Och det har också visats vara en fejkad nyhet som vi nu har möjlighet att avslöja genom de här rapporterna som har kommit fram. Genom de gamla underrättelsespecialisterna som har analyserat det här fallet och sett att det här kan inte ha varit en hackning. Det måste ha varit en läcka helt enkelt, där man hade tillgång till de här datorerna och kunde helt enkelt föra över informationen till något USB-minne eller någonting sånt där. Och det har kommit fram i den här rapporten från den amerikanska organisationen RIPS av veteraner i underrättelsetjänsterna som vill ha en sanity, alltså Veterans Intelligence Professionals for Sanity. De vill ha en viss förnuft in i diskussionen, och det måste vi hjälpa dem med. Det här är det viktigaste dokumentet som finns nu att sprida runt omkring i världen och få ut för att få stopp på den här krigspolitiken och komma till en utveckling av en, där vi verkligen kan göra det här jobbet att lyfta världen ur fattigdomen och fullfölja mänsklighetens utveckling med den högsta kreativiteten. Så jag avslutar här då och bjuder in er här till att diskutera det här eller komma med andra frågor och saker. Så, välkomna. Jag vill bara komma in här. Hur är det ekonomiskt i världen just nu? Ja, vi har en ny rapport som har kommit ifrån en före finansministern i Italien, Giulio Tremonti. Han har kommit tillbaka till Italien efter en rundresa i USA och varit på massa konferenser och pratat med bankmän och annat där. Som gammal finansminister är han ju känd för att han stödde bankdelning av Glass-Steagall och försökte få igenom det i Italien när han var finansminister och tog upp det med de olika europeiska finansministrarna i Europeiska rådet och så. Men han lyckades inte få igenom det där, men han har ju kämpat för det och är fortfarande för det. Så att han är ju en person som verkligen förstår allvaret i hela krisen i finanssystemet. Men nu har han kommit tillbaka från USA och är verkligen chockad och säger att vi står verkligen inför en riktig kollaps av finanssystemet. Han säger att det varnas hela tiden för det, men folk beter sig som Ludvig den 16 när det skulle bli revolution i Frankrike. Och Ludvig den 16 tyckte att det här var bara en revolt. Det behövde man lite bry sig om. Och så förlorade han huvudet på kuppen. Och vi har haft alla möjliga varningar inför alla olika bubblor som håller på att brista. Och det är det vi ser just nu. Och han menar på att den krisen som vi hade då
2008, den har alltså inte slutat. Det är samma kris som då nu. Det är bara att nu säger han att nu är det oerhört mycket farligare bubblor. Nu är det mycket, mycket integrerat. Och nu är det, han säger att de är muterade, de här finansiella spekulationerna. Så att nu har vi kommit till en mycket, mycket farligare situation. Så det har gått ut stort i italiensk media, i en av de stora italienska tidningarna. Och så det är ute. Och vi ser även liknande varningar här i Sverige. Vi har ju faktiskt folk i svenska tidningar. Birgitta Forsberg på Svenska Dagbladet har ju pekat på att ingen lyssnar på Stefan Ingves varningar för att bobubblan håller på brister och att vi måste göra något åt det här. Vi har Ulf Dahlsten som har skrivit i Dagens Industri en liknande artikel i politikerna. Lyssnar inte, de hör inte, de alla varningar klingar för döva öron. Så att det är den situationen, att vi har en överhängande situation av finanskris här under hösten som man blundar för helt enkelt. Hallå? Mm. Ja, så det är väl läget. Ja, okej. Nej, men det som behövs i det sammanhanget, det är ju en bankdelning. Alltså man behöver få skilja bort de stora riskerna som finns i banksystemet i alla de här derivaten, i alla de här spekulationen. I Sverige så har vi ju så att Nordea är ju 1,6 gånger så stor som Sveriges BNP i själva balansräkningen. Men i själva verket så är de ju 18 gånger större om man räknar med derivaten. 18 gånger större än svenska BNP. Så att det är en alldeles för stor bank att Sverige ska kunna hantera. Hela svenska produktionen intecknas flera gånger om. Och för alla bankerna i hela Sverige så handlar det om 100 gånger BNP som intecknat om man räknar med derivaten också. Är det som är muterat då? Mm. Ja, vad sa du? Att det... Är det som är muterat? Ja, det kan man säga. Det är en muterad finanssystem där. För att här har man ju liksom tillåtit att man går in i affärer som är inte med i balansräkningen. Det är en slags garanti, det är en slags... det är utanför balansräkningen alla de här derivaten. Man måste räkna med en liten del av det, men det är bara 1% som man räknar med i de här balansräkningarna och det av derivaten. Och det beror på att de är ju två stycken derivat står liksom äger mot varandra, och då säger man att det är bara mellanskillnader som man kan förlora eller vinna på det hela som är det farliga här. Och då ska man bara räkna med den lilla delen i balansräkningen. Om man inte själv har satsat, om inte Nordea har satsat till exempel då i derivat. För då kan ju misslyckas riktigt ordentligt. Ja, men alltså de har ju sådana derivat, Nordea. Och de derivaten är ju konstruerade så att du har ett derivat som står mot ett annat som en slags vadhållning. Jag håller så mycket mot andra som håller ett motvad så att säga. Ja. Och då blir ju de här vaderna i beräkningen av dem så räknar man så lite av dem. Men man kan då, om den andra helt enkelt faller bort, då så... Ja, då blir det enorma förluster. Mm. Ja, precis. Och det är sådana jättelika vadhållningar man kan göra då utan att man egentligen har några pengar i det, för att man säger att det här är bara en vadhållning. Jag håller ett vad mot den andra. Och då är det inte ett lån, det är inte en insättning, det är ingenting som är en tillgång eller skuld som finns på balansräkningen, utan det är en vadhållning vid sidan av. Och då kan man göra stora, stora affärer i banken utanför balansräkningen, utöver balansräkningen, utöver alla tillgångarna. Mm. Och det är då man kommer in i de här gigantiska summorna så att man riskerar hela finanssystemet, hela landet, för att man kan dra på sig de här förlusterna ifrån den här biten. Så det är verkligen ett muterat system. Det här var ju inte tillåtet förr i tiden. Man fick ett inkomst med stora skuldförbindelser. Man kunde göra en garanti. Alltså när man
till exempel säljer varor, så garanterar man att den ska hålla den här varan man har sålt. Och då är det en garanti som ligger ute. Då måste man ta upp det i balansräkningen. Man kan ju gå in i borgensförbindelse, att man går in i borgen för någon annan. Då är det ingen affär man själv gör, utan det är någon annan som har gjort en affär. Och de sakerna fanns ju med förut i balansräkningarna. Men att man ska göra affärer och tjäna pengar på den här typen av förbindelse utanför balansräkningen som man gör nu med de här derivataffärerna, det är ju att göra en pervers tolkning av den här idén med garantier och panter och borgensförbindelser. Så att det är verkligen ett helt muterat system, och det har ju växt upp ända från 90-talet med alla optionsskandaler och sånt där som jag har talat om ända sedan dess. Men nu har det liksom blivit jättestort. Ja. Ja. Det var redan Mike Eriksson som brukade kalla det här för att det är ett system som kallas för här skiter vi så länge hängslena håller. Ja, exakt. Ja, och det var bra uttryck. Ja. Exakt. Här skiter vi så länge hängslena håller. Ja, inte nog med det. Alltså, de här som håller på med det här i derivathandeln och bolånemarknaden och spekulationsbubblor, de vet att det ska spricka. De vet att det ska spricka. Ja. Men de säger, ja, men det spricker inte imorgon, utan det spricker om en vecka. Då hinner jag tjäna pengar under tiden. Ja. Va? Ja. De tar risker, ja. De tar risker. Ja, precis. Så de spelar med den här risken att det spricker, och de räknar med att vi är så snabba. Vi kan gå ju snabbare än alla andra, så då kan vi kanske klara oss när alla andra åker dit. Va? Och vi är så smarta och vi behöver människor och sådär. Vi är ett steg före, ja. Ja. Ja, så det är verkligen att skita så länge hängslena håller. Men inte och bara det, man gör vinst på den skiten också. Men så är det, alltså, det är bra uttryck faktiskt. Det är en bra illustration. Men hur ska man förklara att man gör vinst på det då? Ja, man måste vara snabbare än alla andra så att säga. Ja, just det. Man måste ha några släpper. Man släpper ut skiten innan de andra. Innan hängslena brister, ja. Ja, precis. med en lucka. Ja, så är det. Och jag är snabbare på luckan än alla andra. Därför klarar vi om mina hängslen klarar. Okej. Ja, det är bra. Ja. Det är klart användbart. Ja. Nej, men det som nu håller på att hända, det är att det är panik, va, på gång i finanssystemet när den här bubblan spricker. Va? Så att då vet ju bankerna att när det är panik, ja, då kommer vi kunna ligga närmast politikerna och få ut alla pengarna. Så att de är så panikslagna. Så då kan vi säga att ni måste rädda oss och rädda bolånetagarna, och ni måste ta på er alla skulderna här som rasar ihop. Så, ja. Så bankerna, för dem är det ingen problem med paniken. Det är för att de räknar med paniken. Paniken är deras vän för att få ta alla statens och folkets pengar och tillgångar och råna dem. Ja, men Ulf. Ja. Vet du vad som händer när du rånar en bank? Nej. Ja, men då åker du i finka, va? Ja, okej. Okay. Ja. Om banken rånar dig, så får de en bonus, va? Ja, precis. Så är det, va? Ja, exakt. Ja, exakt, ja. Du vet, bankrån. Ja, hej. Jag är lite försenad idag, men hej. Hej. Micke här. Ja. Hej. Har du skolkat, Mikael? Har du skolkat? Ja, jag har skolkat. Okay. Ja, det får du minuspoäng. Ja. Det får du minuspoäng. Stackars mig. Ja, vi håller på att prata om bankrån här. Och ja. Vad är ett bankrån? Ja, jag kan köra bilen.
Nej, det, om du rånar en bank, va? Ja. Så åker du i finka, då åker du fängelse. Mm. Om banken rånar dig, mm, så får du, så får de bonus, va? Ja. Ja, just så det. Är det. Ja. Jag brukar säga så här. Varför ska man råna en bank för när man kan äga? Det verkar ju mycket. Ja. Och lite grann så är det ju med försäkringsbolag också. Det är alltså det, ja, det är en stor, det är Mikael, de som rånar dig. Mm. Ja. Mikael, vet du varför en kines inte kan råna en bank? Ja. En kines inte kan inte råna en bank. Han kommer fram till disken. Han tar fram revolver. Ja, ja, det här är ett lån. Detta är ett lån, ja. Ja. Men alltså, det har, vi har så att vi har en situation där bankerna nu har en extra stora vinst på bolånelån. Bolån, ja, de pratar om det, ja. Ja, de marginalerna som de tar ut där, de är... Ja. Är så stora så att det är en tredjedel av hela vinsten som bankerna får på 100 miljarder tillsammans ungefär. Så den hela vinsten beror på att de tar ut övervinster på de här bolånetagarna. Och det gör att de tar ut mellanskillnader där på från den här hemskt låga räntan då, som de kan låna för, till och med minusränta, och den här det som de lånar ut till bolånetagare kan vara 1,4% eller 1,6% och på listan står det 2% i lån. Ränta för bolån. Men då visar det sig att de här bankerna, de säger ju att nej, men det här är kostnader som vi har. Därför måste vi ta en sån här summa som 1,6%. Mellanskillnad. Ja, varför det? Jo, därför att de har ju säkrat de här lånen i andra banker och tagit försäkringar på dem. Och det är kostnader för dem då. Men det är kostnader i banksystemet. Det är liksom kostnader som banken får eller deras bankkompisar får. Så det är ju i alla fall en hel, hela mellanskillnaden är ju någonting som de, som de tjäna pengar på. Mm. Och det här gör ju att det är helt sjukt att bankerna ska få ha hand om bolånen. Så fort de har problem så har de alltså möjlighet att höja några punkter på bolånen, och så får de hela svenska folket att käka villavilf istället och sån här blodpudding istället för att käka mat, och så kan man då få vinster i bankerna. Mm. Och det är så de fungerar just nu, att de har den här makten över hela bolånemarknaden, och den är ju någonting som är sjukt att de ska få behålla. De borde ha det separat. Man borde dela upp bankerna så att bolånen är för sig, och sen så har man vanlig bankverksamhet för sig, och så har man finansbolagsverksamhet för sig. Man borde komma tillbaka till de gamla statligt garanterade statshypoteken, där staten har en speciell låglånelån till självkostnad för bolånen, och att inte bankerna får ha den här möjligheten att råna svenska villägaren och bostadsrättsägaren. Mm. Så att egentligen borde man ta ett steg till här med den här diskussionen om bankdelning, att vi också borde ha bankdelning på det sättet också, att bolånebiten borde flyttas bort ifrån själva bankerna och föras in till någon slags statligt garanterade bolåninstitut. Mm. Och det hade vi förr i tiden, det hette Stadshypotek, och det fanns i olika städer var det en för sig, och det var någonting som fungerade jättebra. Men så plötsligt skulle man ju privatisera allting, och då såldes ju det. Så, och sen satte man ju upp de här bolånen i bankerna. Det är det de verkligen tjänar grova pengar på. Och inte bara det, man styr in hela finanssystemet i att bara finansiera bolån istället för att ägna sig åt att låna till företag. Mm.
För då har man ett system i banken. I reglerna för banken är att du får låna ut mycket mer om du lånar till bolån. För de är så säkra. De räknas som 100% ungefär som det var statspapper som man ägde. Men om du lånar till företag, då får du inte låna ut lika mycket. Det anses vara mer riskfyllt. Och därför så kostar det mycket mer för banken att låna till företag. Så den här graderingen av lånen har gjort att man har snedstyrt hela ekonomin åt helskotta, så att man styrt in det i att bygga upp bubblor i bostäder. Man tillåter sånt. Att sätta folk i jobb. Ja. Men om man tillåter sånt. Det är konstigt att man tillåter det. Att man tillåter det. Att man inte reglerar det. Ja, precis. Det har varit reglerat tidigare med de här statshypoteken som var jättebra, och då lånar man till... Då var inte banken intresserad alls att styra pengar åt det hållet. De kunde tjäna pengar på bygget av huset. Men sen så fort det var färdigbyggt, då flyttar man över lånen från banken till de här statshypoteken som var mycket lägre ränta på. Och så kunde de ge 20, 30, 40, 50-åriga lån. Och det gjorde att man kunde sitta säkert med sitt lån. Och det var mycket den lägsta möjliga räntan helt enkelt. Det var det som staten fick låna för. Med lite påslag bara. Nej, men alltså det är därför som ungdomarna är arbetslösa idag. Det är därför att hela banksystemet har styrts åt helvete. Och att krediterna styrs alltså in bort ifrån investeringarna i nya produktiva jobb och i projekt och företag och annat som skulle kunna få låna. Och bankerna idag säger till exempel att nej, vi måste ha mer sådana här gratispengar från staten. Och då har man undersökt det här idag. Det kom också en rapport om det igår som jag läste. Och där står det att bankerna använder i USA pengarna från staten som de här kvantitativa lättnaderna trycker sedlar i Federal Reserve. Det går bara rakt ut till att dela ut till för bankernas ägare eller att köpa tillbaka aktier. Och då säger bankerna nej, vi kan inte sluta med de här gratislånen. Vi måste låna ut till småföretagare. Men de lånar inte ut till småföretagare alls. Utan de lånar till 100% av pengarna de har fått låna har gått bara till att antingen då dela ut direkt till bankernas ägare som vinster eller också så köper man tillbaka aktier och då stiger aktien och då får ju aktieägarna ytterligare vinst på aktiers värdesökning eller också får bankerna utdelning. Ja. Ja, precis. Och de får både utdelning och värdeökning på aktierna. Om en familjeföretagare kommer till banken och säger att jag vill låna pengar för jag vill expandera, så får han ingenting. Va? Så får han, tummen ner. Va? Men om det kommer någon och alltså, säger jag vill låna till en bostad, va? Så får han tummen upp. Va? Ja, precis. Exakt. Ja. Ja. Men däremot, och att köpa en bostad för hur dyrt som helst alltså. Så att då ger man lån i alla fall. För att det gör ju att det är lönsamt. Ja. Ja, precis. Det är lönsamt. Nej, så att det här det är ju så bubblorna byggs upp. Att man styr pengarna åt de här hållen. Och hela den här idén med att ge ut krediter på det sättet, det är det som gör att vi har landet ut som det gör helt enkelt. Samtidigt för ungdomar och så vidare. Ja, samtidigt så är det ju så här alltså att sen ett par decennier tillbaka sen man började med de här utförsäljningarna från det som då kallas för allmännyttan i Sverige eller public housing på engelska. Så är det ju så att man har ju fört över en stor del då utav det allmänna ägandet så att säga. Det vill säga det som då ägdes av genom det allmänna. Genom bolag då som Svenska Bostäder
Stockholmshem och ja, vad är det mer? Ja, ja. Familjebostäder. Och familjebostäder, och ja, just det, precis. Ja, just det. Det har man då sålt ut. Vilket då har gjort att bankerna då, dels har då de här bolagen då som har ägs, varit kommunala då, de har förlorat sitt fastighetsbestånd då, till viss del. Ja. En väldigt stor del kan man säga. Ja. Och då har staden i och för sig fått tillbaka pengar för det här. Men har man gjort en massa människor extremt rika. Alltså på det hela taget sätt, va? Ja. Jag är fan miljonär. Tack vare det här systemet, va? Alltså, gör man en sån här affär i livet. Alla som har fått möjlighet att göra en sån här affär. Att köpa sin bostad. Ja, att köpa sin egen lägenhet. Va? Gör sin bästa, gör förmodligen den bästa affären i hela sitt liv. Ja. När man går in i det där. Och bankerna, vilka så, va? De gör en fantastisk affär på grund av det här. De som förlorar på det här, framförallt, det är de som ska ha en lägenhet så småningom. Alltså de som växer upp. För att upptäcka att fan, det finns ingen allmännytta. Det finns ingen public housing där. Nej. I princip. Alltså de lägenheterna är borta. De måste kämpa sig in på en marknad. Där man måste ha väldigt mycket pengar. För att kunna etablera sig. Och det är också så här att det har gjort att värdet på en sån här lägenhet. Många skaffar sig ett hus eller en bostadsrätt eller ett radhus. Men behåller sin lägenhet. Alltså, det är så här att folk tror att en hyreslägenhet, eller de betraktar det som att det är en ägodel. Det är det inte. Du kan inte äga ett kontrakt, alltså rätten till att få hyra en hyresrätt. Det är liksom ingenting du kan äga. Du äger inte din hyresrätt. Men nej, så betraktar folk. Och det är otroligt svårt för fastighetsägarna att få bort. Så länge man inte gör något uppenbart fel, så är det otroligt svårt. Hyresnämnden går nästan alltid på hyresgästens, trots att de alltså inte bor där. Säg, ta det här exemplet till exempel, va? Att du har en, är jag kvar förresten? Ja, visst är det, men ta till exempel det här exemplet att du har två stycken som gifter sig, och då ser de ser man till att den ena liksom står fortfarande skriven i den här lägenheten de inte bor i. Mm. Då ska de hyra ut den och tjäna massa pengar. I Stockholm så beräknar fastighetsbolagen att det finns 50 000 hyresrätter som de känner till. Alltså innehavaren av förstahandskontraktet inte behöver bo där. Förmodligen är siffran dubbelt så hög. 100 000 lägenheter som inte behöver byggas. Innebär det då? Men ofta bor ju någon annan där. Men problemet med det här är att de som bor där, de vill ha en egen lägenhet. Och för att de ska få en egen lägenhet så måste man bygga den. Så att om det bor 100 000 som ställer sig i bostadskö samtidigt, alltså som man säger så här, ja, men de här har egentligen ingen lägenhet. Nej, precis. Och vad som då händer är, man håller alltså på och bygger för hyresgäster som egentligen redan har bostad. Ja, men sen finns det ytterligare ett problem också, det är att det är så stigning på den här bostadsrätterna, så det är nu är det massor med folk som köper bostadsrätter på ren spekulation. Du kan nästan ha en tom, alltså, för att den stiger i värde så mycket så att knappt ens behöver hyra ut den. Och det beror att vi också har en massa tomma bostäder runt.
Och det gör att när vi nu går in i ett skede där den här slutar stiga värde på bostadsrätterna, då kan de kanske dumpa. Dels är det att man kommer dumpa in en massa med, av de typerna av bostäderna som där folk har för många bostäder och har på spekulation. Och sen har vi en massa nya bostäder som är byggda men inte sålda. Som är så dyra så att de är svårt att bli sålda. Och det gör att de kommer också ut på marknaden. Så att vi har en hel knuff där som kan plötsligt svänga marknaden mycket snabbt faktiskt. Men alltså varför vi har det här sneda kreditsystemet idag, det beror ju på att man inte har ett kreditsystem där bankerna är banker och håller på med och är beroende av sina kunder. Om de var bara affärsbanker, då skulle de ge ut krediter till sådana som håller på med om de inte får ge till bolån då, utan då blir det till företagare. Och då så måste de också som banker, om de inte är finansbolag, då kan de inte bara dumpa vidare lånen som värdepapper, utan de måste hela tiden få in nya pengar. Och då måste de ha kontakt med kunder som omsätter pengar. Det är företag och det är privatpersoner som har kontanter. Så man får in dem och intresset igen för dem. Och då betyder det att de börjar låna ut till dem också och samarbeta med dem. Så att vi har en helt felaktig struktur på banksystemet. Idag är man så oberoende av kunderna för att få in insättningar till att kunna låna ut. För man kan bara ge ut ett värdepapper och få tillbaka pengarna som man har lånat ut till dem. Oavsett om alliansen eller sossarna styr, va? Ja, det sossarna är hemskt allierade med bankerna i det här. De har ju en egen bank också och så vidare. Vi tycker att det är bra att man ifrån kommunal och olika handelsanställdas förbund nu protesterar mot Nordea för att de kräver att om Nordea flyttar utomlands så ska fackföreningen uppmana sina medlemmar att flytta bort sina bankkonton ifrån Nordea och till någon annan bank. Och det är bra att de protesterar för att man försöker då tvinga bankerna och Nordea att anpassa till svenska regeringspolitik att tvinga bankerna och betala ner till en liten bankstödsfond. Men den här bankstödsfonden är på 23 miljarder och Nordea har affärer som är på det är i alla fall 1,6 gånger BNP. Det är någonting på 6 000 miljarder. Och sen har de derivataffärer på 80 000 miljarder. Så att det här är liksom en bankräddningsfond på 23 miljarder. Det är en piss i siljan som man brukar säga. Och det är ju inte det som kan rädda bankerna och landet och löntagarna från att tvingas betala bankkrisen, utan det är en bankdelning. Så att vi menar på att nu måste fackföreningarna göra allvar med sin strid med Nordea. Det här är bara en fika diskussion att säga att man ska flytta ut lite bankkonton. Man borde kräva en ordentlig bankdelning så bankerna blir banker igen och börjar låna ut till företag och till kunder och till att börja bygga landet igen. Inte till spekulationer. Nej, men en annan intressant variant av det här, alltså hur kom det sig att det plötsligt blev för fastighetsbolagen där kan man säga det blev en större vinst för dem, alltså på deras att de kunde tjäna mera pengar på sitt bestånd genom att bygga färre lägenheter, genom att se till så att efterfrågan blev större, va? Att man hade bostadsbrist. Och orsaken till det var ju alltså att man hade ju, jag tror att det var Ingvar Carlssons regering faktiskt, som avskaffade rotavdragen. Alltså man hade en väldigt bra bostadsproduktion ända in långt in på slutet av 80. Där kring någonstans kring skiftet 80-90 där någonstans försvann de här rotavdragen. Vilket gjorde att, puff, sa det bara. Så slutade man att bygga
lägenheter och ett tag. Alltså, det var inte rotavdrag, det var att man gav en statlig räntebidrag till ja, så var det just det. Förlåt, de här statliga subventionerna till byggnationen på det sättet, det gjorde att man byggde bostäder på den tiden. Och det var då man slutade bygga bostäder. Ja, alltså, jag använde fel ord, förlåt mig. Ja, men i alla fall. Alltså, det var inget konstigt alltså att det blev en brist på lägenhet, att det blev en brist på bostäder. Som man sen då kunde utnyttja genom... Sen kom ju då de här utförsäljningarna. Det var då man kunde genomföra det. Nästa steg i den här är ju alltså att man har inte gått fullt ut riktigt. Men det är ju att alltså det som vi kallar för bruksvärdesystemet håller fullständigt på att kollapsa nu. Men det har inte riktigt gått fullt ut alltså. Men det kommer innebära att det blir... Att mer eller mindre så är det redan så i vissa fall att marknadskrafterna råder. Det vill säga attraktiva lägen där går priserna upp. Där går hyrorna upp. Och så vidare. Och sen nästa steg de gjorde var att de inte lät bygga ut infrastrukturen. Så i och med att det inte fanns några områden som man kunde komma fram till jobbet snabbt och där man kunde bygga nya bostäder, så var det ett större tryck på de här områdena där redan var byggda bostäder. Så att om man till exempel byggde snabbtåg mellan Göteborg och Stockholm med magnettåg, så man åker på en timme till Göteborg eller till Stockholm, beroende på vilket håll man åker, så kunde man ju bo var som helst i alla städer mitt emellan. Och då hade man löst bostadsbristen i de här storstäderna. Och den här typen av infrastrukturutveckling, det handlar också om utbyggnad av tunnelbana och annan infrastruktur och vägar runt storstäderna. Om man byggde dem, då skulle man ju öppna upp mycket, mycket stora områden för bostadsbyggnad. Och sen om man dessutom såg till att hela landet fick leva, att man ordnade till så att man gjorde det möjligt att det gick att fungera ute på landsbygden och ha företag och allting så att alla flyttade in till stan, till storstäderna, då hade man också minskat trycket. Så allt det här har ju varit metoder att skapa den här bubblan helt enkelt. Så att det här är ju ett systematiskt kampanj så att säga från de här bankerna och miljörörelsen tillsammans att blockera den infrastrukturen och utvecklingen av landsbygden med en massa höga trafikavgifter och andra skatter på bensin och sånt där. Och då hjälper man spekulanterna. Så att de har gått hand i hand miljörörelsen med spekulationen med de här fastighetsägarna som har styrt mycket av svensk politik. Så att vi har ju en fråga här av en grundläggande oligarkisk struktur där vi har de här fastighetsägarna som äger fastigheter som tjänar pengar bara på att fastigheterna står där. De bara stiger i pris mer och mer och mer. Man behöver inte göra någonting. Och bara håva in pengar. Och de delen av ekonomin har gynnats i förhållande till produktiva företag som skapar nya idéer, ny produktion och utvecklar saker. Så på det sättet så behöver vi nu ett nytt kreditsystem där man styr om krediterna. Dels att bankerna blir banker, men också att man ger ut krediter riktat till just produktiva investeringar och man skapar nya pengar som just sätter folk i arbete. Och då kan man faktiskt lösa de här bostadsproblemen ganska snabbt och se till att vi drar i proppen på de här bubblorna också på det sättet. Men jag tänker att vi har väl gått igenom en timmes diskussion här nu så att vi ska inte rösta på ett tålamod för mycket och lyssna tålamod. Så jag tänkte att vi skulle tacka för den här gången. Och, är det om två veckor? Ja. Och så har vi om två veckor. Okej, tack så mycket. Hej, hej. Tack. Ha det bra. Hej. Tack. Hej.